Hej igen pojkar, flickor och kära icke-binära. Välkomna tillbaka till Cuphead The Delicious Last Course. Dagens video kommer bli lite annorlunda. Det är så här att jag tog mig till nästa King Sleep-utmaning och jag slogs mot tornet och jag besegrade tornet och sen tänkte jag inte mer på det. Min tanke var att vänta med att lägga ut den delen tills jag besegrat bossen som kommer efteråt. Men nu när jag skulle klippa ihop och lägga upp videon så upptäcker jag att nästan alla projektfiler är borta. Jag vet ärligt talat inte riktigt vad som hänt, om jag råkat ta bort dem av misstag eller om de bara inte sparat som de skulle. Jag har ingen aning. Så det blev en väldigt kort video idag, vilket jag ber om ursäkt för. Lyckligtvis finns fortfarande videomaterialet när jag klarade tornet kvar, men inte vägen dit tyvärr. Finns dessvärre inte mycket jag kan göra. Den enda positiva situationen var att det bara var en King Sleep-utmaning och inte en, ja, riktig boss om man ska säga så. Men det blev något i alla fall. Så, enjoy! Yes! Haha! Det där gick riktigt bra faktiskt. Jag blev träffad en gång, men bortsett från det. Ja, jag fick in flytet riktigt bra. With this valiant victory I bestow riches unto thee. Fast ärligt talat, du kunde lägga lite av de där pengarna på att skapa en säker arbetsmiljö åt dina anställda. Alltså, här är mitt kort. Jag har lite kontakter inom facket. Om du är intresserad av att göra det säkrare för dina anställda så, ja, bara ett tips.